titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Se om du förstår den här. Vad betyder panneknack? Ja, huvudvärk såklart. Ah, Björk är snabb. Caroline Hagberg skickar in. Låter skånskt. Panneknack. Ja, som panneknack. Nej, det är panneknack. Panneknack. Ja, men du, jag sitter här med någon utländsk invandrarsvensk slangbok. Ja. Och då ska vi se om du vet vad hamish betyder. Hamish. Hamish. Ja, det är hamish. Nej, det är hamish. Det är grymt. Nej, 5 gram. Hej, habibi. Habibi, älskling. Ja, faktiskt. Ja. Hej, gött. Gött. Ja. Gutten. Nej, gött. Rumpa. Ja, fan vad du kan dem där då. Ja, de är från Jakan, vad tror du? Gendish. Ja. Är det någon gendish då? Är det någon gendish? Är det någon gendish? Ja. Kröka. Ska vi köra lite gendish i helgen, ja? Fan vad jag var, fan vad jag gendisha loss i helgen. Du, det här kommer du äga i Västerås med. Okej, vi ska ta ett samtal från... Vi ska ta ett samtal från Niklas, tror jag. Hallå. Ja, tjena, tjena, grabbar. Hur läget? Jo, det är bra, ju själv. Jo, det är utmärkt. Vad har du för slang? Ja, jag har Jonne, du vet, den gamla söderslangen. Ja, cykeln. Ja, precis. Jonne, jag tänkte på Tjomme, snubbe. Men det är Jonne, det är cykel alltså. Ja, precis. Och sen har vi Bumse, om du vet vad det är. Nej. En motorcykelpolis. Vad heter han? Bumse? Bumse, ja. Vet du vem Bumse är? Ja, precis. Bamse är lite snällare kanske. Jag hoppas det. Inte på dunderhåning dock. Nej, precis. Nu har vi sista. Ja. Ja. Det är lite kul. Det är en Jakobsbergare. Va? Ja, det är en pundalösning. Alltså. En lösning som man gör med det du har till hand för att det ska funka så länge. Alltså, det sämsta tänkbara du kan laga med. Alltså, gör det. Det är en Jakobsbergare. Ah, vad fan. Och jag är gjord i Jakobsberg. Ja, jag vet. Det är din pappa sämsta tänkbara lösning. Jakobs föräldrar gjorde en Jakobsbergare. De tog vad som fanns i hans. Ja, och så blev det som det blev. Ja, ja, tack för att du ringde in, Niklas. En pundalösning. Ja, hej, hej. Ja, det var schysst. Värsta jag hört. Det är väldigt... Har du hört det? Du är från Bålsta, det är ju grannkommunen. Ja, det finns... Hade ni några uttryck där som du så här, det var bara Bålsta? Hur fan kan du dra den oförberett? Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.